I år arrangerades Kanisdagen för andra året i rad vid Älvsbyns skidbacke Kanisbacken. Över 1000 personer besökte evenemanget som bjöd på allt från slalomtävling och grillning till ponnyridning och barnens vasalopp. Ungefär 60 barn i olika åldrar deltog i loppet och efteråt bjöd ICA på fika och sen belönade samtliga deltagare med medalj och godispåse. Vi har ju bestämt att anordna det här lilla vasaloppet för barnen och tyckte det var en bra dag att ha det på. Speciellt när det var i OS och sånt där, så att det kändes som en bra dag helt enkelt. Kan du berätta lite om loppet? Ja, det var väldigt roligt och så kunde man som jag vara här hela tiden och så kunde man som ha lite mer roligt. Jag ramlade lite. Jag ramlade så här lite. Hur kändes det att vinna ett pris då? Kul. Hur gick det åka skidor? Ja, det gick bra och det var inga problem och det var jätteroligt. Bakom dagens arrangemang står Älvsbyns fastigheter och Kaniskrogen som båda arbetar med att utveckla Kanis friluftsområde. Förhoppningen är ju att lyfta hela anläggningen. Att det ska vara en anläggning där alla kan vara. Man kan göra vad som helst. Att det är en kul anläggning att besöka. Kanisdagen är ju den är ju lite spontan. Det blev i fjol för att marknadsföra Kanis lite mer. Vem som kom med förslaget vet jag. Men vi jobbade tillsammans med Kaniskrogen och Marcel här och drog ihop. Och det var jätteuppskattat. Kommer det här bli ett återkommande arrangemang längre fram? Definitivt. Då behöver jag inte fundera längre. Det blir definitivt ett återkommande. Det ska ju bli en tradition att ha Kanisdagen. Vi har ju i fjol för första gången barnens Vasalopp som ska bli en tradition. Och ska vara i samband med Kanisdagen. Så det kommer vi fortsätta med definitivt. På plats fanns även ett flertal företag från länet som kommit för att visa upp sina produkter. Många av dessa hade själva tagit kontakt med arrangörerna för att höra om de fick komma och ställa ut. Ja, det har blivit så att folk har ringt oss för att vara här. I fjol då var vi ute och raggade för att få sponsorer och sånt. Men vi har fått bra rykte och blivit nerringt nästan av folk som vill vara här den här gången. För ett par månader sedan utökades antalet husvagnsplatser till 48 stycken vid foten av Kanis. Och redan innan allt var färdigställt i höstas var samtliga platser fullbokade av besökare från närliggande kommuner. Vi fick tips av vänner att stå här med husvagnen. Vad tycker du om de nya platserna? Det är jättebra. Vi stod i Vittjokk i fjol och hade husvagnsplats där, men i och med att de la ner så då sökte vi oss direkt hit så. Vi tycker det är ypperligt med avstånd. Vi bor i Piteå så det är nära att komma hit. Och det är fin backe och väldigt bra personal. I dagsläget har vi 48 husvagnsgäster. I fjol hade vi 9 kampare. Och vi har 25 på kö. Så det är en hiskelig utveckling här. Men den är positiv. Det är bra. De senaste åren har kommunen gjort ett flertal satsningar vid Kanis utöver de nya husvagnsplatserna. Som exempelvis ny servicebyggnad, nya nedfarter och snowpark. Jag tycker det är ju fantastiskt fin backe Kanis. Den är ju står sig ju om man jämför med många andra backar runt om i fyrkanten området i alla fall. Och utvecklingen som har skett i Kanis de senaste åren är ju jätteroligt att se. Brukar du hoppa nu då? Jo, jag brukar hoppa och göra några snurrar i hopp och så. Det är ganska kul. Det kommer vara en tävling snart och du kommer delta. Hur känner du inför det? Ja, jag åker ju inte så mycket slalom. Jag är mest att hoppa så vet jag. Jag ska känna på banan lite före. De kommer på skallen. Kan du berätta lite om det? Ja, jag brukar filma när jag hoppar och det. Så att jag kan visa dem hemma hur jag åker och det. Hur ser du på framtiden då? Den ser jag positivt. Alla pratar gott om Kanis. Pratar alla gott om Kanis då följer ju Älvsbyn med.